Ja, vi ska prata om en artist som faktiskt har fler följare än Zlatan på Facebook. och Han har över en halv miljard spelningar, visningar på Youtube. Och han är svensk, men kanske en doldis fortfarande för många svenskar. Men Så här låter han Här kommer låten Number One For Me. Of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true to the end of my time. I'll be loving you, loving you. Submission, faith, and patience. You conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Mm, välkommen hit. Tack så mycket. Tack för det var att arabiska här. som du sjöng på på slutet. Ja? Yes, exact, ja. Arabiska. Och du, men du sjunger väldigt mycket på engelska också. Mm. Um, om vi börjar bara med Number one for me, vem är det? Det är ju mamma. Det är, din mamma. <laughs> ja, det är härligt att ja, få en sån det är så. låt. Det är föräldrarna det är jätteviktiga. En låt som... Alltså mamma, det är ju, man har bara en mamma och en pappa. Att försöka highlighta och liksom mm. uppskatta dem och visa att man inte tar dem för givet. Och så, det är det som låter mm. Hon måste ha blivit glad. Ja, ja. Som en present. <laughs> Definitivt. Du är uppväxt i Södertälje. Mm. ett ganska brokig uppväxt. Kan mm. man säga det? Ja, till och från. Mm. Exakt. absolut. Mm. Va, på vilket sätt brokig? Alltså det med så här, jag kom från livet när jag var åtta år och eh, så var man man det blev ju, alltså efter ett tag så klar man, man var ju barn först man tänkte inte mycket men efter ett tag tonår så blev man lite förvirrad. Så det var mycket att man hamnade med fel vänner och sådana saker. Jag hade inte jättedåliga vänner. Det var inte det var inte så här med droger och mycket kriminalitet och sådana saker men men det fanns det fanns runt omkring mig. Mm. Man söker sin identitet. Eller? Exakt. exakt Det var det som hände med mig. Det blev lite förvirring hela tiden. och Och så mycket frågor och såna saker. Och Allt eftersom tiden gick och man blev lite äldre så blev det mer och mer. Man började tänka mer djupt, man började tänka mer på allt möjligt. Mm. Och alltså, det, var, det, var, det är det som jag menar med... Alltså, lite... Förvirrad. förvirrad. Mm. För sen eh, hamnade du eller åkte till New York och jobbade med, som producent och mm. eh, artist. också. Nej, det var mer som, som assistent. Jag, jag, jag till och Red One. Red one ja. hjälpte till och som där. du har sagt att du ser som en storebror. Nästan. Absolut, definitivt. Ja. Absolut. Hur var den tiden? då? Den tiden var ju underbar. Jag säger alltid det här. Den där tiden med Red One var ju en, alltså jag tycker det är en anledning till min framgång som jag har idag också. Jag lärde mig så mycket av honom på både personlig och professionell nivå. Jag blev en bättre person, jag började tänka mig, jag blev mer mogen. Samtidigt som jag lärde mig om musik, hur man ska tänka, göra hits och melodier och sådana saker. Och han är ju så här som de kallar honom Melody King, du vet. Så det var verkligen... Och delade med sig av sin kunskap. Ja, kultur. absolut, verkligen. Det var en sak som, när vi var i New York, alltså, han kunde bara säga här, Gör en melodi, det ska vara med på den här låten. Mm. Till bara så där. generös. Så, så det var verkligen, och det, man lärde sig av det där som man tog med sig också, att vara mm. en sån här öppen person och kunna ge av sig. och såna mm. saker. Han lärde så... dig andra saker också, inte att dricka. Ja, ja. exakt. Det var, det var det som var skönt också. Att han, han var inte en sån som gick ut mycket och festade och, mm. och drack. och Han fick sin kick genom musiken. Och ja, och exakt. exakt. Det var det. Så just atmosfären i studion var ju det som jag älskade att vara mm. med honom. Jag har ju inte heller druckit hela mitt liv. Heller, så, det har alltid varit. så Det var skönt att hamna i en mm. sån atmosfär. För mig. Med en sån förebild som ja, stod för Men Sen åkte du hem på besök i Sverige. Va? Mm. och Då hände något med dig. Ja, det blev en förändring ja. i mitt liv. Från det här New York, som är glammigt, exakt, exakt. och musikens mm. stora stad. Men det stat. tog ju tid, alltså, för jag hade, alltså, jag hade ju värsta opportunity mm. du vet, alltså, framför mig att jobba med Red One, jobba med alla stora stars, du vet, som man jobbar med idag. Men det var, det var något annat som jag kände, så här, just i den där branschen... Just det här som, som Gustav pratade om? Exakt. Lite, exakt det, här med, det här med showbiz. Det där, och så mycket falskhet. och såna saker. Du vet, alltså, allt mm. där som, Om man är någonting, så är de så här... Oh, mm. Om du ingenting kan... Vem är du du? trampades det typ, på en nästan, ja. så så det var, det var mycket det där som jag kände. Så här, och Jag jag kommer ihåg jag sa, det till Redmond, jag sa till Redman... Är det något som får mig att lämna det här, just det här livet? Alltså, det är, jag älskar musik, jag älskar att jobba med det. Men det men sen, sen var det inte bara det som hände. Jag, när jag kom tillbaka till Sverige då blev jag bara... Jag är född som muslim, mm. men jag har varit jättelångt borta som, från islam. Jag har aldrig varit praktiserande, aldrig bett, och jag har inte vetat mer än att... Ja, ah, eh, ingenting nästan om, om min religion. Så när jag kom tillbaka till Sverige, då var jag 27 år. Och eh, jag, eh, jag hälsade på moskén. Jag hade några vänner som brukade försöka dra med mig ibland. De brukar säga alltså, kom och med och sådana saker. De har alltid man upptagen och sådana saker. Som man säger, och senare, senare. Så en dag så följde jag med och det var en lördag. Det var en föreläsning där som jag kände var väldigt tilltalande. För att när jag var ung, i min 20-årsålder, 16, 17, där i mitt tonår. Så hade jag så mycket frågor som, som bara... Alltså, jag förstod inte vad meningen med allt är. Vad meningen med livet är. Alltså, ska, vi, ska vi verkligen födas, leva, that's it, dö? Det, det var så här, det går inte, förstår du? Så jag hade så mycket frågor, så mycket djupa frågor. Så när jag kom där och lyssnade, det var starten till, jag började se, jag bara häftigt. Jag vet. Nu börjar jag få lite svar på frågorna. Så det var kul, det började sådär. Jag började gå varje lördag på, i Stockholms moské där. De har föreläsning för ungdomar, det var bara ungdomar, på svenska som jag förstod, för jag var inte så duktig på arabiska heller då. Så det var skönt. Det var bara tilltalande för mig. Jag, jag satt faktiskt så här och lyssnade och, och så Jag försökte fånga dig och dra in dig utan du kunde bara sitta där. Ja, ah, det var bara, alltså jag kom, exakt. Det var bara skönt. Och sen, sakta men säkert, sen bestämde jag det. Var, det var Ramadan två, tre månader efter den där tiden. Och då jag har jag släkt i Australien. Jag tänkte att jag ska åka, börja om på nytt. Mm. Fasta min månad där och sen ska jag börja ett nytt liv. Och, det var så det blev. och du visste inte vad det var för liv du skulle börja? Nej, alltså jag hade ju självklart lite hum om det. Det här med att man, som praktiserande muslim så ber man, så fastar man och så vidare. Som, så, Men musiken så, som du har älskat sådär. Exakt, det var det som hände där. När jag, när jag blev praktiserande, då kände jag att okay, jag ska lägga ner musiken. Något som jag verkligen är brinner för. Men sen samma vänner som drog mig till det här, du vet, till det här nya livet sa till mig... Vad, vad håller du på med? Du vet? Det här är mm. ju fel. Du har ju värsta erfarenhet och talang. Du, har och så. du kan kombinera. Du kan ju mm. ju leva som du vill leva, stadga dig, gifta dig, och så vidare och så så vidare vidare. Samtidigt göra det du älskar och försöka inspirera. istället. Men du, för Vi har ju många, tror jag, en ganska diffus bild eller en ensidig bild av islam. Ja, visst tyvärr. tyvärr kopplas det ofta ihop nu med det som händer i Syrien mm. och IS. Ja. Och med allt ja, visst, visst. Vad är det du tycker så mycket om? Vad hittade du? Alltså Problemet, problemet är ju att jag som muslim... Om jag säger nu till alla att jag är muslim då blir ansiktet ut för islam. Mm. Och det, är, det är två skilda saker. Det finns islam och det finns individ. Mm. Så jag brukar jämföra med så här lite som man kan jämföra med, med alltså ett litet barn. När du kör på motorvägen till exempel, och det står 100 km i och du kör 150 km i Är det fel på skylt eller fel på dig som du kör? Mm. Som kör? Du? Så Det är samma sak där. Vi är ansiktet utåt. Gör vi någonting? Och grejen, alltså, jag tycker, om man gör saker som är orättvisa, om man gör saker som är i, emot fred, om man gör, alltså, om man gör folk olyckliga, otrygga. Det, det, är inte, det är inte någon som representerar islam mm. för mig. Och Det som jag har upplevt av islam mm. har ju bara varit gott. Det har bara fått, jag kan har bara du ge förändrat exempel på mig. vad du hittade som du tycker är gott? Nej, men Vi hittade meningen med livet. För mig För mig kändes det som att jag har en mening nu det med att leva. Jag förstår vad som kommer hända hända Alltså Man är mer svar. På, mm. på som... och, och vad, vad innebar det för dig? Blev du mer harmonisk? Tryggare, Absolut. Det, som... det är ju det här... som mm. man får. Så det hur gör du om man, för Nu är du ju en, mycket mycket större. Du är ju så, hur stor som helst, inte minst i den muslimska världen mm. eh, och även i engelskspråkiga länder. Mm. Eh, hur, hur, hur förhåller du då till det här kommersiella och att man mm. respekterar dig som artist, men kanske hade du inte varit hade de stampat på dig? Jag, det som är skönt nu i, i, den, i den världen är att jag inte. Jag inte det finns inte det där. showbiz Nej. finns inte i vår industri. Okay. Det är det som är skönt också att där man respekteras av alla. Jag kan vara ärlig när jag började i början, då hade jag inte sjungit någonting. Och jag tyckte fortfarande jag har mycket att växa i min röst och mm. så här. Men då jag var, jag kände bara jag var så. Här, kass, alltså. Jag tror många artister känner det. Jag kände så där. Men då blev vi älskad. Förstår du, på grund av det jag, mm, jag, på och då grund fick av det jag självför. Nej, alltså fortfarande. Ja, så här. Självförtroende för mig byggs på, på den kap, kap, alltså, ka, eh, kapabiliteten. Det, det som jag kan göra. Men annars, det där fanns inte. Man respekterades vare sig man var alltså, ung, stark, jag menar, ung, stor, äldre, äh, gammal, gammal. Äh, man, äh, kvinna. Fru, kvinna och så vidare, så vidare. Rik, fattig, det spelar ingen roll. vem mm. du var, status och så vidare. Så vidare. Det hjälpte mycket. Kvinnosynen pratar man mycket om inom islam. Ja. Hur ser du på det? Men alltså du vet i islam de säger så här paradiset är under mammas fötter. Och eh, när en man kom till profet Muhammed och frågade honom vem ska jag älska mest efter Gud och dig profet? Då sa han din mamma och så frågade han igen, sa han din mamma. Så frågade han igen, din mamma, tre gånger sen sa han din pappa. Så, alltså, jag tycker det är bara förklara hela saken mm. hur det är är uppfattat det är så missbrukat av män som missförstår islam. också. Som utnyttjar islam liksom för absolut, att äh, utöva ja. maktmissbruk. Det, alltså, det, det finns så många som bara läser och bara, du vet, bara tolkar på sitt mm. eget... Jag, vet inte hur. jag, jag, jag tycker inte att man kan tolka på fel sätt, men vissa folk gör det. Du, när jag hörde dig där du gjorde ett soundcheck här och repade så lät det så otroligt enkelt när du sjöng. Det var bara som det var flödade ja. ur din mun och då började du direkt sa nej men så enkelt är det inte. Ja, nej, men, det... Men, men det känns ju apropå det du sa att du inte tyckte att du kunde sjunga. Ja. Som det ser väldigt lätt ut. Ja, jag kämpar på Jag känner jag jag, jag har haft där det är mycket att bygga på med det såna saker så jag tränar mer och, och går på sound, coach och så så vocal coaches där. Jag vill ju bli bättre såklart mm. alltid. Ju mer man blir större och status och såna saker, man vill ju leverera. Man vill stå för det som, man, mm. som folk tycker om en. Så... Vad är det som gör att du går hem så enormt i den muslimska världen? Det är, det är inga dåliga siffror. Där. Nej, men För mig, för mig jag tror i grund och botten det är för att min, min musik, eller min budskap, texterna och sånt... Alltså, de är inspirerade av islam, min tro. Mm. Och, jag tror det är det som har... och översatta till nutid, låter det som. Ja, det är, alltså jag, jag brukar säga att musik är ju musik. Det är bara mm. det är som ett glas. Det ligger mm. vatten, ligger cola och så vidare, så vidare. Så Det är innehållet som jag tror att det kan också... Mm. Direkt. Vi ska få höra dig sjunga din låt. Mm. Och det så jag ser jag fram emot. Du får ta plats här på min lilla scen. Tack så mycket. Varsågod. Tack.